Tjena, tjena. Jag ska köra rygg. Jag, Ola Enberg och Kristoffer Lagerskog. Kille från Älvsbyn med sikte på Tammepokalen 2012. Följ med upp så vi visar. Kändes det? Ryggpass idag. Jag och Krille här från Älvsbyn, ni som inte vet om det är, Kristoffer Lagerskog. Ska satsa på Tammepokalen 2012. Kronoklassen. Vi har kört ett ryggpass med 5-6 öner här på styvt 50 minuter. Lite stångrodd, lite latsdrag, lite hammerrodd och lite latsdrag med V-grepp. Och lite ryggres när det är någon squeezeövning sådär. Mm. Högt tempo med rätt så tunga vikter ändå på så kort tid på ett pass. Känner sig efter detta pass? Ja, men det känns bra. Svettig. Svettig. Kul att få träna med Ola första gången. Ja, kul. Fokusera mycket på vidden idag. Samma pokalen på till vidden och där. Mm, absolut. Få lite tips av Ola. Utförande och så vidare.